Hej på er och välkomna till en ny video. Jag är jättetaggad på det här. För att Dyson, alltså hårtoolet, har varit väldigt populärt under det senaste året eller två, jag vet inte. Och de är ju extremt, extremt dyra. Och jag känner så här: nej. Alltså jag ska ge mig på att hitta någonting som funkar lika bra, men för ett mindre pris. Och jag har ju sett då att Normal har ju en dupe på en sån här Dyson hårverktyg. Och jag har ju givetvis gått och köpt den här rackan som vi ska testa idag. Så det här är för märket Cosmopolitan heter det. Och här har vi då liksom verktyget. Man får med lite olika såna här delar. Så att det både kan vara blow dryer, det är smooth and straightener, volumizer, alltså typ som en rundborste. Och då det här då, som jag vill prova, lockverktyget som även Dyson har. Den här kostade 500 kronor. Men alltså så här, för 500 spänn, jag har ju inte höga förväntningar. Sen absolut, jättekul och förvånande, absolut, ifall det funkar liksom. Och det hade ju varit kul. Men som sagt, inte så höga förväntningar på en sån här för 500 spänn. Alltså jag undrar liksom hur trycket är, för det krävs ju ett visst tryck i den för att håret ska liksom snurras runt den där grejen liksom. Så vi tar väl och öppnar och ser vad som finns här i. Ja, ja, ja. Så vi har ju först den som är åt ena hållet. Vilket håll detta nu är. Höger och vänster, inte min starka sida. Vänster är den. Sen har vi den här som är höger. Här har vi den här som är som en sån här rund borste. Här har vi den här som typ är som en borste, liksom att det ska smoothen out, platta till det. Och vi har den här som är liksom en vanlig hårfön. Det har 0-3, så jag antar att det är liksom hur starkt den blåser. Och sen så här står det push. Ja, och då kan man då få av verk, vad heter det? Den. Okej. Okay. Ska vi sätta in den här då i en kontakt? Hur ska det här gå? Och jag har precis tvättat håret och jag har låtit det, ni ser det jättefluffigt. Jag har fönat det till typ 80% torrt ungefär, så att det fortfarande är lite så damp. Ja, vänta, ska vi prova bara och liksom. Ja. Det var på första. Vi drar upp till trean. Ah. Okej, den blir sjukt varm. Alltså sjukt varm. Ja, vi får se. Jag tänker att vi ska dela upp håret. Jag tycker typ, alltså den låter ju en del, men alltså det låter ju som, jag menar, en hårfön. Alltså jag har inte så mycket problem med att den låter så. Det är ju en hårfön, så att det är klart att den låter liksom. Okej. Nu måste jag då tänka åt vilket håll den kommer snurra åt. Jag har problem med höger och vänster. För jag, de här vill jag vill att de ska lockas utåt från ansiktet. Nu har jag päls. För det här måste ju vara. Jo, men det är väl korrekt att den snurras utåt. Okej. Okay. Alltså jag är så. Jag är nervös. Jag ber om ursäkt om det låter, för jag har dörren öppen för att det är så varmt och katterna behöver få komma ut. Så jag har en liten slinga här. Och jag tänker väl att vi provar. Den vill inte fästa. Jag vet inte om jag har tagit för mycket. Nu, nu! Okej. Okay. Så, nu var det 10 sekunder. Ska vi släppa ner? Ej! Alltså titta! Okej, okay, alltså wow, wow. Att det där blev en lock. Den blev ju bra till och med. Okej, okay, girl. Okej. Okay. Alltså det var tryck i den. Det var tryck. Wow, alltså jag är så förvånad att det där blev någonting överhuvudtaget. Vi kör nästa. Okej.
det var 10 sekunder. Men titta, okej, nu var det att det kom med någon som inte helt... Det blev lite tjockt, vänta, jag måste få ut den. Så. Det gäller verkligen att man inte tar för mycket, för då paddlar den liksom inte med allting liksom. Men det fattar jag ju. Men alltså, jag är så förvånad. Ser ni? Okej, nu har jag gjort ena sidan här. Så nu så ska jag ta och byta ut... Aj, den är varm. Se om jag kan få... Aj. Aj. Aj, den är pissvarm. Aj! Aj! Aj, aj! Ah! Okej, den blir otroligt, otroligt varm. Men nu så ska vi sätta i den andra. Åt andra hållet. Jag tog en lite för stor liksom section där, kände jag, så att den kunde inte helt liksom fånga upp det där. Så jag måste vara lite... Det är lite knepigt. Men man kommer ju in i det liksom, hur mycket man kan ta och inte. Jag märker typ ibland, som ni ser på den här, att den har svårt att få in liksom toppen. Men det gäller typ bara att man liksom får in knycken, tror jag. Okej, nu har vi gjort hela neddelen av håret. Alltså, att vi ens har kommit så här långt i den här testvideon, det krävs liksom ett pris nästan. För det trodde jag inte. Jag trodde inte vi skulle få till en lock överhuvudtaget. Okej, vi jobbar oss vidare med nästa lager. Och jag har bytt sån här barrel igen. Nu blev det lite så igen att jag tog en för stor. Nu är vi klara med nästa lager och det ser ut så här hittills. Så nu så ska vi se, jag kan behöva 2 lager. Eller räcker det med 1 lager? Jo, men det räcker nog med 1 lager faktiskt. Men gud, då blir det bara 3 lager. Men dock någonting vad jag märker liksom... är ju att jag har ju långt hår, jag har ju lös hår. Och typ med Dyson så har de ju en barrel som är längre. Och jag har alltid tänkt så här, nej men alltså det är ju bara för att typ sälja in alltså mer cash liksom till dem. Men jag förstår poängen med det nu, för att det blir lätt att mitt hår samlas här nere och då blir det inte lika, alltså det kommer inte runt själva den här barrelen, utan det lägger sig här runt kanten. Och då blir inte det lika lockigt där. Så det är därför det är väldigt viktigt att man inte tar för mycket hår. Och sen så man kan ju typ flytta upp det lite så att det blir lite mer centrerat här liksom. Så, när man lockar. Nu har vi luggen här och se hur vi löser detta. Okej, nu är vi klara helt på denna sidan. Okej. Jag kommer tillbaka när jag har gjort denna sidan också. Så där, nu har jag precis blivit klar med den här sidan. Och vi är färdiga. Alltså, ser ni på det här? Hur sjukt! Så nu ska jag ta och spraya lite. Alltså, nu har ju inte jag borstat ur det här, men alltså... This will be some volume. Alltså när jag borstar ur det här. Wow. Alltså det är så sjukt att den faktiskt funkade. Och jag tycker ändå att det var ändå rätt bra, alltså, sug i den liksom. Jag brukar ju inte göra såna här typer av lockar med liksom verktyg, alltså värmeverktyg på det här sättet utöver locktång. För att det brukar liksom inte hålla så bra. Men nu har jag ändrat om lite min hårrutin, så att när jag lockar vanligt liksom så har det liksom hållit typ så här 4 dagar. Så vi får se liksom hur detta kommer hålla. För det är också så, alltså innan jag ändrade om min rutin på
hårrutinen när jag ska locka håret så höll det ju inte heller med vanlig locktång liksom. Jag tänker att vi ska ta och borsta ur det lite så att vi får lite volume och se hur det reagerar. Oh! Hår överallt. Okej, girl. We got some volume here. Alltså, ser ni på det här? Alltså, förlåt att jag säger asså så mycket, men jag vet inte vad jag ska säga liksom. Cause look at it. Jag är så imponerad. Alltså, det blev skitsnyggt. Man ser verkligen att det är liksom blowout känsla på det liksom. Det är lite annat än när jag lockar liksom. För då ger det liksom lock vibe. Det här ger liksom blowout vibe. Så nice. Okej, okay, så jag tänker nu att jag ska fortsätta min dag och se lite hur detta beter sig. Det hade varit skit lame om allting bara dog 10 minuter senare liksom. Så jag tänker att jag uppdaterar er. Klockan är 2 nu. Så jag tänker att jag uppdaterar er om ett tag, några timmar, och ser liksom how it's doing. En bak, kolla bara. Okej, guys, så klockan är nu 6. Så det har gått 4 timmar. Kör en liten spin. Här är vi bak. Alltså, det har hållit alltså fantastiskt bra verkligen. Sen så har jag bara varit hemma egentligen och fixat och donat. Så att, det är inte så att jag har varit ute så mycket. Men jag ska nu åka till stallet. Så jag tänker att jag kanske kan göra en uppdatering efter stallet, för jag ska liksom rida och lite sådär liksom, vara ute i blåsten och sånt här liksom. Så här ser mitt hår ut nu och klockan är 9 prick. Jag tror att jag blev klar vid 2-tiden med håret. Så det här är liksom 7 timmar senare och jag har liksom varit i stallet och ridit och haft hjälm på mig och alltså vart i stallet. Och det ser så här bra ut fortfarande. Alltså, jag är så imponerad över den här rackaren. Alltså, så sjukt. Alltså, det har hållit så bra. Jag kan ju också ta och slänga in här när jag sitter och redigerar att det här är håret dagen efter jag lockade och klockan är 1 nu och jag har varit på ärenden och sånt här och lockarna are still there. Alltså, 10 poäng. 10 poäng Cosmopolitan. Ja, den här får höga poäng alltså, för att kosta liksom 500 kronor. Och håret blev så bra och det har hållit så bra. Och jag ser fram emot att prova de andra verktygen. Liksom den här för att bara vanligt föna håret. Se hur starkt fönen blir. Den här ser jag fram emot. Att liksom, för att när jag fönar mitt hår, för att mitt vanliga hår är ju, jag är ganska vågig, lockig i mig själv. Ni har ju sett det typ på sommaren att jag har väldigt mycket alltså så här, textur, lockar, vågor, vad man nu kallar det, i mitt vanliga hår. Medan mitt löshår är platt, så att då alltid när jag fönar mitt hår så då har jag en hårtork och en vanlig borste. Och liksom gör så här när jag fönar för att det ska liksom bli platt liksom. Så då ska det bli otroligt intressant att prova den här borstfunktionen och se om det liksom är lika bra. Det enda jag känner är väl kanske att jag hade behövt en lite längre liksom. Men alltså det funkar ju absolut. Man behövde liksom bara se till att flytta upp det så att inte håret ramlade ner här liksom. Utan att man kunde ta fingrarna lite och bara lyfta upp det så att det hamnade mer centrerat i mitten på den här så att allting snurras runt och blir varmt liksom. Skitnöjd över den här. Ser så mycket fram emot att fortsätta använda den här. Och om ni tyckte om den här videon, ta super gärna och tryck tummen upp. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!